Sverige var ju tyvärr världens tråkigaste land vad gäller natur. Vi har ingen regnskog, ingen djungel, inga orangutanger, inga giraffer, inte ens bufflar liksom. Så jag förstod inte hur man skulle kunna jobba med naturturism i Sverige. Marcus Eld heter jag och jag bor här i Boda utanför Svärdsjö. Och jag har i 18 säsonger jobbat som naturguide. Och det är det enda jobbet jag någonsin har haft. Då är jag ute med naturintresserade turister och visar upp vilda djur och vild och vacker natur egentligen. Så allt från en 5 timmars tur för att se älgar till en 8 dagars tur för att uppleva många olika saker med mat och boende. Jag pluggade ju datasystemvetenskap och då var jag ändå på väg in att hamna in i det där kontorsfacket. Men jag hade pluggat färdigt och fick min examen. Då tog jag faktiskt diplomet och gav till min mamma och sa att här får du mitt fina diplom med guldram. Jag tänker inte jobba med det här. Och då tänkte jag, oj då, men vad ska jag göra då egentligen? Jag hade fortfarande ingen plan alls. Jag hade aldrig funderat ens på att jobba med turism eller besöksnäring. Och sen så var jag inne på turistbyrån i Västerås av en anledning. Och då så hörde jag några som frågade var kan man se älgar någonstans? Och då tipsade de om turisterna att de skulle åka till Stockholm och gå på Skansen. Och då tänkte jag att okej, tänk om man kunde visa upp älgar för folk. Det finns folk som vill betala för det uppenbarligen. Då. Och då gjorde jag en hemsida, för det kunde jag göra. 2003 var det där. Moose Safari with Moose Expert Guide. Och då tänkte jag, vem ska vara guide? Men det måste ju vara jag, men jag måste lära mig en massa saker först. Jag måste starta företag. Måste jag då skriva en affärsplan? Det har jag fortfarande aldrig gjort. Måste jag göra budget? Måste jag ta lån? Måste jag få starta eget bidrag? Måste jag gå kurser och lära mig saker? Jag gjorde inget av det, utan jag gjorde bara en enkel hemsida. Fick 3 bokningar och hyrde en minibuss och ut med turisterna i skogen. Och det är egentligen det jag har gjort sedan dess. Jag har fortfarande inte skrivit någon affärsplan eller gjort någon budget någon gång. Och ändå har det rullat på nu då i 18 år och jag har livnärt mig på det hela tiden. Och har ju anställda. Ja, det kommer folk från hela världen. Jag har haft gäster från 75 länder tror jag, inklusive Nordkorea och Burma. Men de flesta är ju svenskar eller europeer. Och sen det här med att starta företag är ju ofta mycket lättare än vad många målar upp det som. Alltså det handlar om att skicka in en blankett till Skatteverket och sen har man F-skatt. Man behöver inte ha en hemsida, man behöver inte ha en budget eller ta lån. Man kan bara dra igång någonting. Man måste ha flera ben att stå på oftast, som jag föreläser på under lågsäsong om turism. Och så jobbar jag med turism under högsäsong. Så det är samma tema men 2 väldigt olika erbjudanden. Det är ju för det första på landsbygden så känns det som att det finns fler möjligheter och många är positiva. Oj, det händer någonting, vad kul. Ja, men finns det något sätt vi kan stötta det på? Och allt från att grannar tycker att det är kul att det händer något till att de på kommunen tycker det är kul, näringslivskontoret. Så det har jag upplevt när jag har försökt faktiskt att driva saker i Stockholm. Då är det mer så här bara, okej, ja, men ställ dig i kön, det är många som vill göra det liksom. Medan så här är det mer så här, wow, superkul, ja men absolut, vi kör. Det här går det framåt och folk flyttar in och vill bo här och är stolta liksom över bygden. Och det gör ju att det blir kul att driva företag här.